Hej! Nu ska vi titta på samband i koordinatsystem. Vi ska titta när den här linjen, y är lika med minus x minus 2, när den skär x-axeln och när den skär y-axeln. Överlag när det gäller funktioner så är det väldigt intressanta saker, främst när den skär x-axeln, när den skär y-axeln och vad som händer kring origo. För oftast där som det är sådana här speciella värden, när man får reda på till exempel när ett företag går på plus och när det går på minus till exempel. Man kan göra det här på två olika sätt. Jag kommer att visa båda sätten här. Och så väljer du själv vilken du tycker att det passar dig bättre. Ibland har det att göra med uppgiften vilken det är som passar bättre. I det här fallet är det egentligen ingen skillnad. Det första sättet är att rita linjen. Och då kan du göra antingen så att du ritar, gör en teckentabell och gör det den vägen. Eller så använder du dig av formen. Jag använder mig i det här fallet av formen. Så vi börjar alltså i minus 2. För minus 2 skär den här linjen y-axeln. Så där ett kryss. Och sen har jag lutningen. Ett steg till höger. Riktningskoefficienten i det här fallet är minus 1. Där det är minus 1 framför x. Alltså jag ska gå ett steg neråt. Så när det går ett steg åt höger, när alltså x-värde ökar med 1, så minskar y med 1. Och så ritar jag linjen. Där går den igenom. Så. Var lutningen hela tiden rätt? Det är snett på vägen. Linjen y är lika med minus x minus 2. Och sen kan jag då avläsa härifrån det som frågas efter. I vilken punkt skär linjen x-axeln? Den skär x-axeln där i minus 2, 0. Och y-axeln skär den i där i 0 minus 2. Det är det ena sättet. Att rita och sen avläsa från ditt koordinatsystem. Det andra är att räkna ut. När den skär x-axeln, så vad är y-koordinaten i x-axeln? Jo, när inte det har gått någonting uppåt eller neråt, det vill säga här alla ställen på x-axeln så är y-koordinaten 0. Alltså oberoende var den kommer igenom någonstans här så är y-koordinaten 0. När den skär alltså x-axeln. Så lägg in istället för y en 0. Så avfallet 0 är lika med minus x minus 2. Och så löser du det som en ekvation. Lägga till plus x. Får jag 0 plus x som x. Och till höger blir det kvar endast minus 2. Alltså, i punkten x är minus 2 och y är 0. Det svarar på A. B-fallet. När skär den y-axeln? Jo, på alla ställen här på y-axeln är x-koordinaten 0. Det vill säga, vad är y när x är lika med 0? Så byt ut x mot 0. I princip nu minus 0, men räcker att du skriver en 0. Det är 0 minus 2. Alltså y är lika med minus 2. För 0 minus 2 är minus 2. Alltså, den skär y-axeln i punkten 0 minus 2. Är det fråga om en väldigt stora tal, då ska jag rekommendera att du gör att du räknar. Är det fråga om enkla linjer som rör sig kring origo, att det där är skärningspunkter, då ska jag rekommendera att du ritar. Lycka till med att hitta skärningspunkterna.